Jag minns min man och saknar honom jättemycket. Det är 10 år sedan han dog. Han var min bästa vän i 58 år. Vi var bara 17 år när vi träffades. Vi fick 3 barn tillsammans och han blev farfar och han blev morfar. Och som sagt, jag saknar honom jättemycket. Min bästa vän. Vem minns du?